Kan du ta? Nej. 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 Jag känner inte det. Nej. Det ger jag inte. Allt som hörs som två ting som du spurt om. Det här vattna, vet jag, och så det allt som hörs om det. En sattmål som tycker jag att ha en god barndom. Natten där låg som du bestämmer. Ja, jag hade typ låg som bestämmer och batten bestämmer i botten. Så läs låg äta som. Kan äta. Rättfärdighet eller så. Ja. Så hvis man ringer til klokken, så sier jeg fra. Jag kan så bestämma i botten och låta dig göra ting sen. Bøtten har rett til okst. Hva som det vilja. Att spela. Att lära. Och kunna läsa. Ja. Ha gott liv. Gott hus. Mat. Dricka. Nu så är det här som kan häva det av livet. Släppa komma 20 år. Som till dömes, så barnen inte är gott att ta sig precis sina mening, hur det här ut alltså. Att ta rätten till att ha ett gott liv och inte ha några ringar omstöver runt om sig. Det är rätt till att barndom är fantastisk, det ska vara helt fantastisk. Det ska inte äta an och sitta något gott och omgång det förtränka. Och så var glad. Ja. Voksne. Det som har gjort dem. Sjålen. Och kvinnor. Vuxen har skyltet till att ta hand om det vissa skalliga barndom så där och att trycka barndom till dem. Fitter. Va? Fitter. Give dig candy floss. Nej. Kan en larm det här toy? Det är inte att behöva försnöjta sig.